Nej, tyvärr så sitter jag inte på facit till nationella provens skrivdel. Men vad jag dock sitter på är kunskap om de olika texttyper som du förväntas och har koll på när du sätter dig där och ska skriva de nationella proven. Det är nämligen så att en av de bitar som vi bedömer allra hårdast är strukturen och att följa alla delar som ska vara med i texttypen. Och de förväntas du som elev att ha koll på. Därför kommer jag nu att presentera de texter som du kommer att möta och förväntas skriva under de nationella provens skrivdel. En insändare följer en väldigt tydlig struktur. Du har tre delar. Du har en inledning, du har argument och du har en sammanfattning. Argumenten ska vara uppdelade i tre stycken, så du har ditt första, ditt andra och ditt tredje argument, medan sammanfattningen ska upprepa dina argument och avsluta med någon sorts uppmaning. Men innan du gör det så måste du presentera din tes, alltså din åsikt. Och det är det som är själva syftet med den här texttypen, att uttrycka en åsikt och att övertyga läsaren. Här kommer några bra tips och råd för dig som ska skriva en insändare. En bra källa ger starka argument, men glöm bara inte att källhänvisa på ett korrekt sätt. Detta är superviktigt i bedömningen. Ha en tydlig struktur. Varje del ska vara sitt eget stycke. Då är det mycket lättare för läsaren att få en översikt över texten. Och för att vägleda läsaren kan du också använda så kallade dispositionsmarkörer, alltså små flaggor eller vägskyltar för läsaren så de vet var de befinner sig i texten och vad som du tycker är viktigt. Ett sådant exempel är att markera sina argument med för det första, för det andra och för det tredje. Tesen och argumenten, de ska vara korta och återigen tydliga. Vad är det du tycker och vad är det du vill? Ett tydligt argument kan skrivas med max 10 ord. Sedan har du ett helt stycke på dig att förklara med olika utvecklingar och exempel. Men själva argumentet ska du kunna säga kort. Samma med din tes. Och glöm inte att underteckna med någon sorts signatur. För en insändare så behöver det inte vara ditt eget namn. Debattartikeln har exakt samma syfte som insändaren, att uttrycka en åsikt och att övertyga läsaren. Men det som skiljer dem åt är att en debattartikel ofta skrivs av en expert eller någon sorts professionell tyckare och att man skickar in det till olika tidningar. En annan skillnad är också att vi finner ett motargument som har puttats in här. Så vi ser att strukturen är i princip densamma, vi har en inledning, ska vara kort och intresseväckande och den ska innehålla din tes. Sen kommer dina tre argument, för det första, för det andra, för det tredje. Sen kommer motargumentet. Och då tar du en av dina motståndares bästa argument som du sedan, jätteviktigt, bemöter och förklarar varför det är dåligt. Du ska alltså förekomma din motståndare. Och sen avslutar du med en sammanfattning där du upprepar dina argument och avslutar med någon sorts uppmaning. Samma råd som för insändaren gäller också för debattartikeln. Och en annan skillnad mellan insändare och debattartikel är att det är lite större krav på ditt språk i debattartikeln. Det är generellt så du ska tänka, för det kommer inte stå i instruktionerna till nationella proven att du ska skriva en insändare eller debattartikel. Det kommer antagligen stå att du ska skriva en argumenterande text. Och siktar du på ett högre betyg så tycker jag att du definitivt ska gå för debattartikeln. Det tycker jag egentligen att du ska göra oavsett, men jag presenterar båda alternativ så du själv kan välja. Och eftersom det är en debattartikel vi pratar om nu, som innehåller ett motargument, så trycker jag på återigen att glöm inte att bemöta motargumentet. Du kan inte bara servera din motståndares bästa argument och sen lämna det oemotsagt, utan du måste förklara varför motståndarens argument är dåligt. Annars försvagar du din egen tes och därmed övertygar inte läsaren. Lägg gärna dina starkaste argument i början och slutet, det är det som ger mest effekt och det är en bra tumregel att ta med sig. Och sen i argumenterande text ska ditt ledord alltid vara tydlighet. Är det här tydligt för läsaren? Förstår de vad jag vill uttrycka för åsikt?
Precis som insändaren så ska du göra någon sorts signatur i slutet, men med debattartikeln då ska du faktiskt skriva med ditt eget namn. Nu har vi kommit fram till en mycket friare texttyp, krönikan. Krönikan, den bygger på dina egna tankar och åsikter, för du ska använda små vardagsobservationer för att kunna beskriva större saker i samhället som du tycker är intressant eller viktigt att prata om. Du börjar med en inledning där du presenterar din personliga upplevelse. Och det här är själva kärnan i krönikan. Se till gärna att även skriva en bakgrund till ämnet eller på något sätt presentera det du ska prata om när du lämnar din personliga upplevelse och breddar texten. Och på tal om bredda så har du ju sedan huvuddelen och det är här du börjar skriva om ämnet kopplat till din personliga upplevelse. Så fyll på här med massa olika tankar och åsikter som du har om ämnet. Till exempel så kan det bygga på att du har en personlig upplevelse där du varit hos tandläkaren. Och sen använder du det här som ingång för att kunna prata om sjukvårdssystemet och varför tandvård borde vara gratis till exempel. Sedan så kommer en avslutning där du på något sätt ska sammanfatta din text. Och se gärna till här nu att återknyta till din inledning för det är det som gör en riktigt snygg krönika. Så på något sätt ska avslutningen spegla inledningen så läsaren får den här aha, det var ju det där som nämndes i inledningen upplevelsen. Några tips och råd för krönikan då. Ja, språket i krönikan. Det får gärna vara lite humoristiskt och texten ska ju faktiskt vara underhållande, även om ämnet kan vara allvarligt. Så lek gärna med lite språkliga figurer som allitterationer eller olika liknelser och metaforer. Fega inte med sånt, det gör bara din text mycket bättre. Krönikan, det är ju också en åsiktsförmedlande text, du tycker ju någonting, eller hur? Och det blir väldigt roligt och slagfärdigt om du använder det här färgrika språket för att få till vassa eller humoristiska formuleringar. Sen så ska en riktigt bra krönika, som jag nämnde förut, ha en avslutning som är tydligt och smart kopplad till inledningen. Ett sätt kan vara att du påbörjar din text med att du är på den här platsen och har den personliga upplevelsen. Sen kanske du tar dig tillbaka dit i din avslutning. Och den här personliga upplevelsen, den behöver inte vara något jättehäftigt, speciellt eller spännande på att vara på bergsklättring i Kilimanjaro eller någonting sånt där. Utan det viktiga är vad du gör av den. Hur du använder den för att koppla till det du vill prata om, hur du går in i ditt ämne. Det är det som är det viktiga. Här kommer en liten kortare och mindre komplicerad texttyp. Vi kommer prata om referatet nu. Och referatet har som syfte att sammanfatta vad någon har sagt eller skrivit. Här har du två delar att hålla koll på. Dels så måste du presentera källan. Jag vill veta vem det är som har skrivit, vad det är som har skrivits, när det har skrivits och var det har skrivits till exempel. Sen så kommer själva huvuddelen då och det är referatdelen. Här ska du korta av originaltexten genom att sammanfatta och skriva om med egna ord. Alltså du kan inte ta hela texten och bara copy-paste den utan du måste komprimera och förenkla. Sen är det också väldigt viktigt att du förhåller dig objektiv till det du refererar. Du kan inte säga att puckot ser vidare att eller idioten förklarar. Själva kärnan i referatet är referatmarkörerna och det är ord du använder för att visa att det här kommer från textförfattaren eller den som har sagt någonting. Och där har du massvis av exempel, här har du några. Författaren berättar, skriver, betonar, frågar, du har en hel uppsjö av referatmarkörer och olika markörer kan uttrycka olika saker. Till exempel betonar och berättar har lite olika innebörd, samma med frågar och skriver. Var också noggrann med dina citat, för ibland är det så att du vill ta någonting precis som det står. Du vill ta den här meningen och visa att men det här sa textförfattaren, jag tycker det här är jättebra, jag vill inte ändra på det. Då måste du källanvisa på ett mycket korrekt sätt. Dels så ska du ha citattecken omkring citatet och sen måste du ha en korrekt källanvisning i slutet som sidhänvisar.
för det är upp till läsaren. Om de vill kolla att det här verkligen stämmer så måste de kunna hitta exakt var det här citatet fanns någonstans. Och som jag redan nämnt så är källhänvisningen en väldigt, väldigt viktig del av referatet. Så håll koll på det så allting stämmer där. Sen måste du vara tydlig med var källan kommer ifrån, vem som ligger bakom, vad det är för typ av text och när den har skrivits. Och allt det här är till för att läsaren ska kunna själv hitta till källan ifall de vill kontrollera någonting du har sagt eller skrivit. Då har det blivit dags för recensionen och du ska inte bli orolig över att det är så många steg. Den är inte så krånglig som det verkar. Jag kommer gå igenom allt, bit för bit. Syftet med en recension är att berätta om och bedöma kvaliteten på något. Och här har vi någon sorts uppdelning i två stycken delar. Vi har berättandet och vi har bedömandet. Alltså först måste du beskriva det du recenserar. För läsaren har ju till exempel inte läst den här boken eller sett den här filmen. Så först får du presentera vad det är som recenseras. Och sen får du följa upp med någon sorts intresseväckande inledning som gör läsaren nyfiken på att läsa just din recension av det här. Sen får du ge någon sorts bakgrund med lite kort bakgrundsfakta om verket eller skaparen som kan vara viktigt att hålla koll på. Sen så får du sammanfatta handlingen i korthet. Du kan inte avslöja hela berättelsen här, men läsaren måste ha koll på, är det här någonting som intresserar mig? Och det gör du genom att berätta lite kort om handlingen. Sen går vi in lite mer på djupet. Och då beskriver du saker mer detaljerat. Du kanske går in på miljö och personbeskrivningar och språket i boken till exempel. Sen så vill jag också att du pratar om tema, för där visar du på att du har lite högre kvaliteter, att du kan förstå det du recenserar på en lite mer avancerad nivå än bara den grundliga. Avslutningsvis så kommer omdömet, och det här är den absolut, absolut viktigaste delen i recensionen. Allting du har presenterat nu ska du tycka till om. Vad tyckte de om handlingen? Vad funkar inte? Vad tyckte de om språket, karaktärerna, miljön, temat? Allt det ska du tycka till om. Och sen avslutar du med någon sorts rekommendation och ett litet poängbetyg. Och det var ju det här jag pratade om innan, att vi har någon sorts tudelad texttyp i recensionen. Att den är både informerande men den är ju också argumenterande. Det betyder att du beskriver och du tycker till. Så tappa inte någon av dessa delar. Båda måste vara med. Sen så är det inte så att det går en vattentät mur mellan dem. Det får gärna slinka in lite åsikter och tankar redan under de beskrivande delarna. Men se till att allting samlas i slutet i det omdömande stycket. Allt som du beskriver, som vi pratar om, måste du ge ett omdöme. Du kan inte hänga en lös tråd där du berättar om språket och sen tycker du inte till om det. Så se till att du bockar för alla de delar du beskriver. Det inkluderar handling, karaktärer, miljö, språk och tema. Om du till exempel recenserar en bok. Och i fördjupningen så kan du ju beroende på vad du recenserar kan du gå in på olika detaljer. För en film så kanske det är mer intressant att prata om skådespeleriet än om du har läst en bok. Brevet är inte alls en komplicerad texttyp. Det är en personlig text som du skriver till en bestämd mottagare. Det du behöver ha koll på här är att ha med alla detaljer som ska finnas med i ett brev. Till exempel hälsningsfras, avskedsfras, datum, allt sånt. Det är sånt som kan sänka betyget på onödiga småfel. Så därför går vi igenom steg för steg vad ska finnas med. Du börjar med din öppning. Och se till att skriva dagens datum och sen öppna med någon sorts hälsningsfras. Och det kan bara vara ett vanligt hej. Sen så kommer brevets innehåll. Och det brukar vara strukturerat med att det är lite frågor som man har till mottagaren och man kanske svarar på frågor som man fått från ett tidigare brev. Sen så avslutar du och då har du en liten avskedsfras. Och du måste också skriva under med ditt eget namn så de vet vem brevet kommer ifrån. Vissa brev är så kallade öppna brev och de är tillgängliga för andra att läsa även om den är för en specifik mottagare. De brukar till exempel publiceras på sociala medier eller i tidningar och de är riktade till någon känd eller mäktig person.
Till exempel ett brev till statsministern som han vill att andra också ska se vad det är jag har skrivit till statsministern. Så när det kommer till brevet, var noggrann med detaljerna. Missa inte datum, hälsningsfras, avskedsfras och underskrift. Dessa är jätteviktiga för att det ska visa att det här är ett brev som jag har skrivit. Sen så ska du också anpassa språket beroende på vem det är du skriver till. Du har inte samma språkbruk om du skriver till din bästa kompis som du skulle ha om du har ett brev som riktar sig till Sveriges statsminister till exempel. Den sista texttypen vi ska prata om idag är också den enda skönlitterära, novellen. Och novell är just en kort berättelse. Vi kommer gå igenom vilka steg som finns i en typisk novell. Du har öppningen och den börjar oftast in medias res, alltså i händelsernas mitt. Vad det som har hänt innan fyller man i med hjälp av tillbakablickar. Men du kastar alltså läsaren rakt in i handlingen där det är som allra mest spännande. Sen under berättelsens gång så utvecklar du den centrala konflikten som berättelsen handlar om eller ämnet, så läsaren får veta mer och mer ju längre de kommer in i din novell. Sen i avslutningen, då vill du få till det här wow-momentet. Du vill överraska eller du vill sätta någon liten tanke i läsarens huvud som kommer sitta där och gnaga på dem i flera dagar efteråt. Och sen så precis som krönikan så är det väldigt snyggt om du på något sätt kan återknyta till inledningen så det blir den här cirkelstrukturen eller tydliga röda tråden. När du planerar din novell, fundera på vad för känslor och tankar vill jag väcka hos min läsare. Tänk hela tiden på att novellen är en kort berättelse, så du kan här inte börja skriva på din romansvit som ska spänna över 8 generationer, utan du får hålla dig till ett fåtal karaktärer och ett fåtal miljöer. Eftersom texten är skönlitterär så ska du ha ett målande språk med mycket bilder som ska fastna i läsarens huvud medan de läser. Men håll miljö- och karaktärsbeskrivningar korta så du utnyttjar den begränsade text du har på dig att skriva. Det är handlingen som ska stå i centrum. Tillbakablickar och inre monologer, alltså vad en karaktär tänker och känner, det är typiska berättarknep för novellen som även du kan använda dig av. Och med det här korta temat, det gäller ju också tidsperioden som novellen utspelar sig under. Du ska alltså gärna hålla det till en begränsad händelse och inte någonting som utspelar sig över flera veckor. Med det här så hoppas jag nu att du har lite mer koll på de olika texttyper som dyker upp på nationella proven. Och det sista jag kan göra är att önska dig lycka till.